Ja, vi har byggt en julkrubba. Ja. Vad händer här i julkrubban då? Det börjar med att ängeln berättar för att, Maria att de kommer få ett barn. Och att det ska heta Jesus. Och sen så går de till Betlehem och så fanns det ju inget plats, så då fick de vara i ett stall. Där föddes Jesus. Mm-hmm. Och ängeln gick och sa det till alla, så alla blev så nyfikna. Men kungen som var där blev ganska arg. Avundsjuk. Arg. Så vad gjorde han då? Han sa åt de tre vise männen att säga var Jesus bodde, men det gjorde de inte. Utan de gick till Jesus och gav gåvor. De gav honom gåvor? Mm. Ja. Vad fick han? Kommer ni ihåg vad han fick för gåvor? Det var guld, rökelse och myrra. Myrra. När på året är det här händer? På julen. På julen? På julen kommer väl de? De visste också en bok. Och jag vet inte när det var Jesus dog, men han uppstår på påsken. Det händer också något annat fantastiskt den natten. Det tänds en alldeles stor stjärna över stallet. Eller ja. Och det är det här. För när de är på väg, vad är det de följer, de tre vise männen? De följer den här stjärnan. Som i sången, stjärnan från Betlehem lider dig bort, men... Och vad gör de här? Vilka är det som bor på den här sidan i krubban? Där är det hedarna som sen också kommer dit. Ser de också stjärnan, eller hur vet de att Jesus... Det är väl änglarna som säger det. Mm. Blir de glada när de träffar Jesus? Ja. Jag tror det väl, ja. Ja. Har de med sig gåvor? Mm. De tre vise männen har med sig gåvor, men hedarna har nog inte. Tror du de sjunger för Jesus istället, eller vad gör de istället då? Jag tror inte det. Jag tror att de ger gåvor. Jag tror att de ger någonting. Mjölk från. Det kan vara slakt eller till lamm. Vad var svårast att bygga i julkrubban? Vad var liksom ni som har byggt här? Det var nog gubbarna, för att allt annat är ju liksom bara enkelt.